4, 4. Startarna går till kvällens sjunde lopp. Vi har till ledning ett Moga S Madonna. Under press nu har 3 Omis Myra, galopp för 7 OFV Princess, galopp för 9 Frida Palema. Jag har med som tre rester 2 Möllans Bitch. Sen följer först i andra spår, eller från tillägg följer 5 Borga Eti, har sin rygg 6 Payola. Sen följer invändigt 4 Lucky Ivory. Vi har andra spår 10 Cornell Cougar. I täten, i en längs ledning, har vi ett Mogas Madonna. Diskvalificerad nummer 7, OFV Princess med Mats Bäckström. I täten har ett Mogas Madonna börjat halvvarvet på 18,7. Leder här 1500 meter för mål. Nu med 5 Borga ET i andra spår, sen följer paret. Galopperar 3 Omis Myra, vi har då med som 3D 6 Payola. Längre ner 2 Möllans Bitch i andra spår, 10 Cornell Cougar. Sen följer 4 Lucky Ivory i andra spår. Har vi 12 Vergucci. Vi har ett varv som passeras på 16,8. Med ett Mogas Madonna i täten. Följs i rygg av 6 Payola. Först i andra spår har vi 5 Borga ET. Vi har en avancerad 12 Vergucci. Sen följer det 2 Möllans Bridge, 10 Cornell Cougar. Längre ner på innerspår 4 Lucky Ivory. I andra spåret 13 Magic Launcher. Klungan avslutas sen av 11 Too Cool For You. Galopperar 13 Magic Launcher med i klungan. Följer nu också 15 Flow Starter GA 3 Omis Myra. Ut på den sista vart i långsidan går en dryg längsledning 1 Mogas Madonna. Närmast följd av 5 Borga ET. Vi har sen rygg på ledaren 6 Payola med sen som fjärde 12 Vergucci. Vi har en avancerad 11 Too Cool To Lose och 15 Flow Starter G. 1 Mogas Madonna går in i slutsvängen. Vi har upp som alla andra häst 11 Too Cool To Lose. Vi har också i spåren en avancerande 15 Flow Starter G. Galopperar 15 Flow Starter G med som 3D 6 Payola. Ur slutsvängen in på upploppet har vi ett Mogas Madonna. Nu under press av 11, Too Cool For You. Inne på upploppet med grepp nu 11, Too Cool For You. Går undan närmast följd av ett Mogas Madonna. Mindre än 100 meter i mål igen längs ledning 11, Too Cool For You. Och vi får här in mot mål i andra spår 11, Too Cool For You. I sulken Mikael Lindqvist. Diskvalificerade nummer 13, Magic Launcher, Caroline Åker.